Där släpper startbilen fältet. Snabb ut i mittebanan nummer 5, Ferrari in red. Invändigt ett Strong Reason slänger ut 5 Ferrari in red, 6 Otte Koger. Däremellan även 4 Tennis, 1 Strong Reason spelar täten. Har snett på utsidan 5 Ferrari in red som drar till ledningen. Som första häst hittar vi 6 Otte Koger, haft Marklus inledningsvis för 10 Denkos Bella Cute. Tredje invändigt för nummer 4 Tennis. Sen har vi duon 2 Sparkling eller ej 7 Serroera. 5 Ferrari in red tar du över ledningen. Den första 500 meterna på 1:11,8. Då är det 6 Otte Koger som är på väg att trycka sig till ledningen från 5 Ferrari in red. Som tredje på innespår nummer 1 Strong Reasons. Fjärde invändigt 4 Tennis. I ledningen 6 Otte Koger som först sända spår har vi då 7 Serronera. Rygg på ledan 5 Ferrari in red. Tredje ut för nummer 9 Playing Tua. Kommer strax upp till passering 1000 meter. Vi öppnar dessa på 1:14,9. Attack då via tredje spår från nummer 9 Playing Tua och också Urberg. Och med sig där bakom nummer 11 Renate Bövl. På väg att bli avlöst som andra häst i andra spår då nummer 7 Serronera. Tredje utvändigt för 8 Vilda Zäta. Fjärde utvändigt 2 Sparkling Larej. Femte invändigt för 3 Rejsade Belloé. I ledningen 6 Otte Koger. Har nu på utsidan 9 Playing Tua. I tredje spår 11 Renate Bowl. Andra utvändigt 7 Serronera. I rygg på ledan 5 Ferrari Inred. Tredje invändigt 1 Strong Reasons. På väg från kön 2 Sparkling Larej. Första 1500 meterna på 1:15,3. 6 Otte Koger och Oskar Nilsson leder. Har på utsidan 9 Playing Tua. I rygg på ledan 5 Ferrari in red. Försöker bakom gör nummer 7 Serronera. Längre ut nummer 2 Sparkling Larej. 300 meter kvar till mål och det är Playing Tua och Joel Uber som lägger ordentligt tryck på invändigt 6 Otte Koger. Två hästar har någon längs ledningen. Vi går in på upploppet. Litet övertag annat på för 9 Playing Tua ner via stretchen och 5 Ferrari in red. 9 Playing Tua längst invändigt och 5 Ferrari in red. Joel Uber har greppet med 50 meter kvar bakom nummer 9 Playing Tua. Då har vi resultatet klart för lopp 3 V65-1 Vången Cup. Här segrar den nummer 9 Playing Tua och Joel Uberg. Två slutade nummer 5 Ferrari Inred och Ville Karolasti och trea nummer 7 Serronera Kenneth Haugstad. Vi välkomnar ägare Karin AB Lund och ifrån Lund och uppfödare HB Stall Lundensis ifrån Lund också ner till vinnarcirkeln.
Joel Urberg vinner lopp 3 V65-1. Och vi fångar upp brorsan Oskar här. Gratulerar får man ju säga. Tack. Är det du och Joel som är lite chefa nu när pappa är på semester? Nej, det är mest jag. Joel jobbar hos Ola Samuelsson. Så... Men han fick köra hästarna idag, det gick ju bra. Du är avstängd? Ja. Och farsan är på semester? Ja, precis. Så det är Joel som håller i familjefanan. Vad visste du om Playing Tua inför loppet? Att hon var väldigt bra i ordning. Hon har känts ryggigt fin där hemma, så det här var väl ingen överraskning direkt. Så det var inga körord till brorsan eller något? Det var bara du har bästa hästen? Ja, ungefär så idag. Hade du gjort styrningen bättre själv? Lika bra. Diplomatiskt. Sen har vi Joel på väg upp. Och även ägarrepresentanter. Gratulerar. Tack så mycket. Hur känns det? Jo, det känns mycket bra. Hon visar en väldigt form nu resten. Du valde att kliva på framåt 12-1300 meter kvar till mål. Hur tänkte du där? Ja, jag tyckte jag kom alldeles för långt bak i starten då. Så att, jag visste att hästen har bra form och sådär. Så jag avancerade framåt och försökte sätta mig lugn i dödens. Hur kändes det sen i dödens? Mycket bra. Hon låg på bettet hela tiden och kändes väldigt fin hästen. När kände du att du hade slag på ledaren? I sista svängen så hade jag mycket i linorna, det kände jag. Så att, då kändes det väldigt bra. Nästa lopp, Mr. Big, ska bli en dubbel. Jag hoppas verkligen på det. Hoppas flytet rullar på. Och värmningen var allt bra? Ja, det var det. Han är lite loj så där av sig, men han skärper upp sig till loppen. Det gör han alltid. Tror du pappa kollar på liven på semestern? Nej, jag tror inte det. Men, eller jo, det gör han nog förresten. Får vi gratta och hälsa? Tack, grattis. Joel Urberg, han vinner med pappa Thomas, nummer 9, Playing Tua. Då ser vi i segerdefilering nummer 9, Playing Tua och Joel Urberg.